Nu ska vi prata grön infrastruktur och det ska vi göra med Green Landscaping Group som har sin representant här i form av CFO Carl Fredrik Meijer. Välkommen Carl Fredrik och scenen är din, kör hårt. Tackar. God morgon. Carl Fredrik Meijer heter jag. Jag är CFO och chef för IR. Jag började på Green Landscaping för 9 år sedan som förvärvschef. Och det har varit 9 fantastiska år. Inför den här presentationen så var en uppmaning när man kommer då till aktiespararna att varför ska man investera i det här och varför nu? Det tänkte jag börja med att försöka svara på. Tänk om man kunde investera i ett företag som levererar i ur och skur, i goda tider såväl som i svagare konjunkturlägen. Ett bolag med hög kvalitet, med lönsamhet över branschsnitt, starka kassaflöden, med litet behov av investeringar i form av capex och rörelsekapitalbehov, som skapar tydlig samhällsnytta och även är god för miljön, det vill säga ett hållbarhetsfokus i bolaget, som växer snabbt, otroligt snabbt, nästan som ogräs, men ändå med en begränsad risk. Och inte minst där de som jobbar i bolaget äger en stor del av bolaget och agerar som att det är vår egen plånbok. För det är det. Låter nästan för bra för att vara sant. Kan man investera i ett sådant bolag? Ja, man kan det. Och varför skulle man göra det nu då? Ja, det är en bra fråga. Men jag skulle säga att vi fortfarande är i ett läge där vi kommer från att ha varit ett litet bolag och går till att bli ett mellanstort bolag. Kommer snart gå in på alla siffrorna. Och att det här inte är upptäckt av så många ännu. Så hur ser vi ut då? Jo, vi har en omsättning på cirka 4 miljarder. Jag tror att vi efter de senaste förvärven är uppe snarare åt 4,5 miljard i proforma. Vi växer med över 30% per år. Vi har en organisk tillväxt på lite drygt 4%. Vi har en marginal, branschledande marginal, på över 8%. Vi har en skuldsättning då på 2,4 och en orderbok på cirka 7 miljarder. Vi finns i Sverige, Norge, Finland idag. Vi började i Sverige för drygt 10 år sedan. Vi gick in i Norge för 2,5 år sedan och i Finland för drygt 1 år sedan. Och vi bygger och sköter utemiljöer, grön infrastruktur åt fastighetsägare. Företrädesvis den offentliga sektorn. Vi konsoliderar en fragmenterad marknad. Och vi arbetar i en decentraliserad struktur med då dryga 40-talet bolag idag i gruppen. Vad gör vi? Jo, det första benet till vänster är landscaping. Det är när det är grön eller lätt anläggning. Det vill säga vi bygger utemiljöer. Allt ifrån lekplatser, det kan vara gröna tak, det kan vara stenläggning, det kan vara innergårdar, murar, planteringar av buskar och träd. Vi gör även en del VA-arbeten. Står för lite drygt då en tredjedel av vår affär. Ground maintenance, skötsel, det är fleråriga kontrakt, upp till 10 år, de flesta är 3-5 år. Där vi tar hand om och sköta då alla grönytor åt, till exempel en kommun, ett bostadsbolag eller liknande. Och den tredje benet då, vägtjänster och vintertjänster, det är när vi driftar vägar och tar hand om vägar. Det står för ungefär 15% av omsättningen. Och det är också fleråriga kontrakt. Våra största kund här är Oslo stad då, som vi jobbar med. Och som ni kan förstå då, så skapar vi mycket samhällsnytta genom där vi är. Vi gör bra för alla medborgare och invånare i våra städer genom våra tjänster. Den här bilden visar bredden på det vi gör. Hur många ytor det finns, både sportytor, parker, träd, allting som finns, gröna tak och då har då VA och infrastrukturen under också som vi jobbar med. Så det finns väldigt många olika typer av tjänster som vi tillhandahåller då.
marknaden är väldigt stor. Den är värd ungefär 300 miljarder. Av det så är ungefär en tredjedel adresserbara för oss. Och det är för att vi jobbar inte med de största projekten. Vi jobbar med små och mellanstora projekt. Vi har cirka då drygt 4% marknadsandel. Men den varierar mycket mellan städer och orter då. Tillväxten de senaste 10 åren har legat på ungefär 5%. Och det är en tillväxttakt som vi förväntar oss ska fortsätta ungefär i den takten. Vad karaktäriserar den här marknaden då? Jo, det är ju återkommande intäkter. Dels genom de fleråriga kontrakten, men också genom långa kundrelationer. Gör man ett bra jobb, då återkommer kunden. 2/3 av vår försäljning är ungefär till offentlig sektor. En mix vi trivs väldigt bra med. Resten då, 1/3, är till privata företag. 100% i stort sett är business to business. Det är en ocyklisk karaktär på marknaden. Det här är sånt som behovet finns i alla tider. Det finns väldigt positiva trender som driver marknaden. Och då pratar jag om att våra städer fortsätter att växa, urbaniseringen. Det finns en grönare städerrörelse där vi satsar väldigt mycket på våra utemiljöer. Det finns ett säkerhetstänk, det vill säga att parker och andra typer av ytor ska vara upplysta och säkra att vistas i alla tider på dygnet. Och ett miljöfokus. Tittar vi lite mer på hur det har gått för oss då över åren då. Så som jag sa inledningsvis då, så har vi vuxit med över 30% per år. Vi började där kring 600-700 miljoner 2016. Och nu senast då så ligger vi på 3,8 miljoner i senaste 12 månaderna. Och proforma så är vi en bit över 4. Vi har en marginal som har gått ifrån låga ensiffriga tal till höga ensiffriga tal under samma period. Och vi har liksom tydligt visat att vi kan höja marginalerna i vår verksamhet från de äldre enheterna. Ett hem för entreprenörer. Det är kanske en av de viktigaste bilderna jag har idag att visa. För det är för att försöka förstå vad är det för grupp vi är och vad är det för människor vi attraherar. Och det är så att vi har ett partnerskap med de bästa entreprenörerna i branschen. Och det handlar om att försöka få in, om vi får in de bästa så attraherar de bästa. Det vill säga vinnare attraherar vinnare. Det blir en positiv spiral. Och det här bygger väldigt mycket på att de får fortsätta att driva sina företag så som de har gjort på det sättet. Och bygga vidare på den framgången som de har. Och att de får ta besluten själva och så nära kunden som möjligt. Och vi kommer mer tillbaka till det sen, men det är otroligt viktigt för oss. Under de senaste 6 åren så har vi gjort ett drygt 30-tal förvärv. 2018 köpte vi vår största konkurrent i Sverige som heter Svensk Markservice. Tog en liten paus 2019. Och sen så egentligen från 2020 och framåt så har vi ökat takten då i antalet förvärv. Vi köpte då 7 stycken, 9 stycken och 6 stycken hittills i år. Och vi känner oss trygga med att titta på ungefär eller köpa ungefär 10-tal bolag per år. Och det har att göra med, vi får ofta frågan, varför kan inte växa snabbare då än vad vi gör? Jo, det är för att vi spenderar väldigt mycket tid med att lära känna de här entreprenörerna. Och för dem att lära känna oss innan vi bestämmer oss för att ingå det här partnerskapet. Så ser det ut ungefär. Bolagen är ungefär, ja, det är en ganska stor spann, men 30-200 miljoner i omsättning. Ofta väldigt starka på i sin lokala ort eller stad. Vad tittar vi mer på specifikt? Jo,
Vi tittar på de som är de bästa och det betyder att de har en lönsamhet som är översnittet. Det vill säga att de ska vara 8% eller uppåt i marginal. Det säkrar den här kvaliteten och de här barriärerna som det här bolaget har. Vi tittar på en kulturell match, det vill säga att man ska vilja vara med i gruppen, vilja dela med sig, vilja vara med på resan framåt och fortsätta jobba i bolaget och inte sälja det och göra någonting annat. Vi letar efter bolag med en stark marknadsposition. Och detta är viktigt, företag som vi kan vara en bra ägare till. Och vad är det för någonting då? Jo, vi måste kunna tillföra någonting till bolaget också. Och det kan handla om att man delar de bästa lösningarna från andra bolag och att man är villig att ta till sig dem och lyssna. Det kan handla om inköpsvinster som vi kan göra tillsammans som skapar högre marginaler och lägre kostnader. Det kan handla om att man motiverar varandra, att man vågar, att man tar nya steg. Det kan vara att man hittar nya kunder eller introducerar en befintlig kund för ett systerbolag. Och inte minst så brukar det vara så att vi kan bygga viss struktur i bolagen. Det vill säga att det kanske är två entreprenörer som har drivit det här väldigt själva. Kanske tittar vi på hur kan vi få in en lite större stabilitet, kanske någon extra resurs, våga ta det där steget för att växa företaget till nästa nivå. Titta vilka ägare då. Jag pratade att vara ägare av kött och blod, där vi jobbar i bolaget äger över 20%. Vi har andra ägare av kött och blod också i form av Salénfamiljen och byggmästare Ahlström med Mikael Ahlström. Vid sidan av det har vi ju institutionellt kapital och cirka någonstans 3-4 tusen privata investerare. Det senaste vi har sett nu är ett ökat intresse när vi blir större och större då, från internationellt ifrån USA och andra länder. Vi gick precis upp till midcap här från 1 januari. Våra finansiella mål, de är att vi ska växa med 10% per år. Och hittills då så, om vi tittar på senaste kvartalet här hur det går, så växer vi med 40% per år. Vi har kunnat växa ganska mycket snabbare då än vårt finansiella mål. Vi ska ha en marginal på 8% eller bättre. Och vi ligger nu på 8,1%. Skuldsättningen ska inte vara högre än 2,5. Vi ligger på 2,4. Men någonstans mellan 2 och 3 är en nivå vi känner oss trygga med. Givet den jämna leveransen som vi får och kassaflödena vi får av verksamheten. Och sen ska vi ge en utveckling på 40% av net income, av nettovinsten. Det har vi inte lämnat än, utan vi har valt att investera allting i tillväxt. Tittar vi på den finansiella utvecklingen här så ser vi omsättningen till vänster, hur den har gått. Och det är rullande 12 siffror som man ser trenden. Och till höger är det hur vår vinst då i form av EBITDA har utvecklats. Och den har ju gått väldigt starkt. De här graferna talar för sig själv. Det är jättekul med de här trenderna. Tittar vi då på investment case så ser vi alltså en stor och växande marknad med ocyklisk karaktär. 2/3 av försäljningen mot offentlig sektor. Vi har en tillväxt som är lite över vår BNP-tillväxt med goda trender som urbanisering och grönare städer. Det finns ett hållbarhetstänk i bolaget och ett miljöfokus och inte minst den sociala hänsynen av att integration och anställa människor utanförskap. Vi har en branschledande marginal på över 8%. Vi är i en unik position att konsolidera en fragmenterad marknad. Och det är nästan som en hybrid mellan organisk tillväxt och förvärv när vi gör de här små tilläggsförvärven väldigt ofta. Och det här är ju bolag som vi känner till. Vi kan ju dem i branschen och de känner till oss. Så det blir som att man lägger till små verksamheter av samma sak som vi gör, vilket är väldigt tryggt för oss. Och inte minst så är det klart att nu har vi varit då listade i snart 5 år. Vi började på First North 2018. Och sen blev det huvudlistan Small Cap 2019 och nu då 1 januari så gick vi upp på Mid Cap på börsen. Så det är en fantastiskt spännande resa. EPS-tillväxt, alltså vinst per aktie,
är ju viktigt att prata när man kommer till aktiespararna. Och den växer ännu mer. Förra året så växte den med 100%. Och nu ligger vi i årstakt ungefär på 60% i tillväxt i vinst per aktie. Och ni, jag tror ni som aktiekunniga vet det här med avskrivningar av immateriella tillgångar som påverkar oss mycket. Ungefär 100 miljoner per år. Så kallad amortization. Det är därför vi möter EBITDA och inte EBIT. Och det påverkar ju naturligtvis vinst per aktie. Men kassaflödet är ju högre än så. Det var det jag hade. Tack så mycket. Tack så mycket, Carl Fredrik. Du var också ganska snabb där. Förvärvsdrivna är ju bara förnamnet vad gäller ert bolag. Ja. Men hur påverkas ni nu? För du både tuffare ränteläge, er aktie är ner rätt kraftigt i år. Så ni har lite svårare att betala med egna aktier då, såklart. Hur ser det ut på med förvärvslusten? Ja, nej men precis. Den frågan får vi ofta. Och det här är ju två helt parallella spår kan man säga. Finansmarknaden och ränteläget. Och medan vi tar då det vi gör, de bolagen som vi förvärvar nu, de börjar vi prata med för normalt sett ett år sedan. Och för en dialog med. Så det är en helt separat process. Ja, men har ni lika mycket pengar nu att handla för? Vi tog upp en ny facilitet i förra hösten på 2 miljarder. Så det finns krut kvar. Dessutom har vi vårt kassaflöde att använda. Det finns pengar att handla för. Okej, så att jag kan tolka det här som att er förvärvsstrategi den ligger fast. Kommer ni köpa lika mycket bolag framöver som ni har gjort tidigare? 30 bolag på 6 år bara. Men sticker du ut hakan lite kan jag ändå säga att jo, det kan man räkna med. Okej, vad bra. Ni växer ju snabbare än era finansiella mål. Grattis till det, framförallt på omsättningsfronten. Mätt i omsättningen. Även EBITDA-marginalen ser stark ut. Ni hade mål 8% och den är på 8,1%. Jättekul. Men sen ska man ju svara upp mot det här också. Hur hållbart är det här framåt? Bra fråga. Och nu har vi ju ökade kostnader med inflationen dessutom. Mm. Och det man ska förstå då är att det här är en som kallas för kost plus affär. Där man tittar på kostnader man har och så lägger man på en marginal och det blir ett pris och det är så alla jobbar. Men det kan ta tid att få igenom prisjusteringen mot kund. Mm. Vi har ju indexklausuler och sen lämnar vi anbud hela tiden. Så att det tar ett tag innan det går igenom systemet då. Men ändå så har vi lyckats öka marginalen under den här perioden och gå upp till 8%. Så vi känner oss väldigt trygga med den. Okej, det är väl så långt man kan svara på den här frågan utan att vara för mycket prognosaktig. Mm. Men det här med valet då. Det, jag menar, börsen i stort är väl inte super intresserad av valutgången, i alla fall inte på kort sikt, vad det verkar, tror jag. Mm. Men jag tänkte för individuella bolag, som ni till exempel. Mm. Vad tror du, om det nu blir ett regeringsmaktskifte, har du någon koll på hur det kommer att påverka era kunder och möjligheterna till investeringar och så vidare? Ja, men det som hände för 20-30 år sedan var ju att faktiskt en del kommuner valde att lägga ut det här då på entreprenad istället för att sköta det själva. Och det är klart att det kan den politiska situationen påverka en del då. Men och normalt sett, så, och det är ju mer på kommunnivå som det här spelar roll då, inte på riksdagsnivå. Och då kan man säga så här, när man väl har tagit det steget till att lägga ut det här på ett företag som sköter det och var beställare själv och kontrollerar kvaliteten, då brukar man inte ta steget tillbaka. Utan har man gjort det så har man gjort det. Å andra sidan ser vi ingen stor trend att det är fler som funderar på att lägga ut det idag då. Men de som har gjort det tror jag upplever att de är väldigt nöjda med det. Och att det sparar pengar och effektivitet. Så att hur ser konkurrenssituationen ut då? Är det då de kommunala bolagen som konkurrerar med er? Finns det några kommunala bolag som konkurrerar med oss. Men normalt sett så är det på varje ort så finns det 2-3 konkurrenter som gör någonting liknande. Och vad skulle du säga, vad är era konkurrensfördelar? Ja, nej men absolut. Och det är, för det första är det ju att vi söker de här bolagen med riktigt bästa entreprenörerna som vet hur man ska lämna anbud, som vet hur man ska prata med kunden, hur man levererar med hög kvalitet och hur man sen tar betalt för det här. Och det som vi har då är ju ett nätverk dessutom av 40 andra som jobbar med samma sak som man har ett utbyte med. Mm.
Men nu pratar du om konkurrens för de som vill bli uppköpta av er, tror jag. Men jag menade, vad har ni för konkurrensfördelar? Ja, men jag menar det. Ja. Nej, men jag menar att de bolagen som ingår i vår grupp, de har dels tillgång till riktigt bra inköpspriser. Genom att vi är ju absolut störst på marknaden och kan därmed få bättre priser. Men för andra så är det här att kunna dela best practice och lära sig av varandra och spara varandra som gör att de blir också bättre och får en konkurrensfördel. För att ni köper ju upp mycket bolag och det verkar vara en stor del av er affärsidé att vara den attraktiva förvärvaren och göra kom till oss, här kommer ni in i ett noterat bolag och vi hjälper er växa och så vidare. Mm. Men finns det några idéer, så slår ni ihop dem, tänker ni lite som industrialister här att ni försöker hitta de här, ni pratar inte så mycket om synergieffekter och sånt där, finns det överhuvudtaget hos er? Det finns ju lite på inköpssidan, men det är mer mjuka synergier. Igen, i form av att det blir lite att man roligare på julfesten? Ja, eller vad då? Nej, ja, det kan det också vara naturligtvis att vi erbjuder sådana sociala saker. Men det är det att man får kollegor, att man får likasinnade. Det är ju också en tävling internt i form av rankinglister och liknande. Så det finns något som sporrar om att... Har ni årets, eller månadens säljare eller sådär? Eller vad vi har kvartalets bästa, alltid. Bästa vad då, säljare? Nej, inte säljare utan bästa, det, nej, då tittar vi på entreprenörer på bolagsnivå. Vilka växer och vilka har bäst lönsamhet? Om man ligger längst ner har ni en jumbopris också eller? Ja, det är inte så kul. Nej. Ni har 7 miljarder i orderboken. Vad är det för typ av ordrar? Mm. Ja, men det är typiskt de här, den största biten är de här när vi har 3-5-åriga kontrakt upp till 10 år. Med en kommun till exempel, som Stockholms stad och liknande. De utgör ju en väldigt stor del av den då. Och det är precis det jag var inne på. Att vi ska ta hand om grönområdena i en park, i en kommun eller en stad eller liknande. Det kan också vara då att vi ska renovera VA-nätet någonstans. Eller att vi ska bygga en innergård eller liknande. Och det är korta ordrar. Så att den här delen som jag pratade om som var landscaping och lättanläggning, där måste man vinna sin affär varje år. Normalt sett är de 2-3 månader långa projekten i snitt. Så ni har 3 affärsområden, vilket bidrar mest både i absoluta tal och mest till marginalen? Det som bidrar mest, största, är ju vår skötselverksamhet med den långa avtalen som vi har i grunden. Och lägger man till vägdriften så är det nästan 2/3 av affären. Och sen har vi den här 1/3 som är högre marginal i och den växer mer. Men den är också, den är en bra mix. Ja, för att inte säga det, bra mix säger du. Men hur, finns det något område som ni avser att utveckla mer eller dra annat? Nej, vi är väldigt nöjda med den här mixen. Det vill säga man har den här med nästan 2/3 som är långa kontrakt och en stabilitet. Och sen har du 1/3 som du behöver vinna varje år och du kan. Ni ska fortsätta förvärva, ni är nöjda med mixen. Vad blir den stora förändringen, om någon, närtid här för landscaping? Vi har ju dubblat företaget på 3 år. Gått från 2 miljarder till 4 miljarder. Ja, och det gjorde vi innan dess också. Så fortsättningen ligger ju den. Ni såg ju trenderna. Så vi gillar att hålla den här ganska 5% organisk tillväxt. Ta det lugnt. Men växa med kvalitet och med lönsamhet. Samtidigt adderar vi de här riktigt duktiga entreprenörerna på toppen och konsolidera den här marknaden då. Så det kommer bli mer av samma sak. Kanske kan det bli några nya länder. Nya länder? Ja, jag tänkte fråga det. Ni är i Sverige, Finland, Norge idag. Var är ni om 5 år tänkte jag säga, men när du tar upp det själv säger jag väl om 2 år då? Var är ni om 2 år? Men jag skulle vara förvånad om vi inte var i 1 eller 2 ytterligare länder. Någonstans i vår geografiska närhet. Okej, typ Danmark då? Eller? Skulle kunna ligga nära till hans. Så vad lockar med det förutom såklart? För ni har ju ganska låg organisk tillväxt. Vi tycker den är väldigt lagom. Nej, jämför med den totala tillväxten som var på 30%. Ja, precis. Då är den låg, det är sant. Ja, 4% organisk tillväxt. Så är det då att det finns ungefär 16 000 bolag som gör det vi idag i de 3 marknader där vi är. Och av dem så är 3000 drygt ungefär i vår storleks, de vi tittar på. Och av dem finns det många som har god lönsamhet. Mm. Så kan man tänka att genom att öka jaktmarkerna lite grann så kan vi ytterligare få ett sätt att hitta de här bästa entreprenörerna. Mm. Att plocka russinen ur kakan helt enkelt.
Men är det liksom er uttalade affärsstrategi att ni ska liksom sluka konkurrenterna? Ja, där ska vi in och då köper vi upp de där bolagen. Absolut. Så, ja, absolut. Ja. Och det är för att det är mycket lägre risk att göra på det sättet. Därför att du får personalen, kundkontrakt, kan marknaden, maskiner och liknande. Så för oss är det ett väldigt, väldigt låg risk att växa på det sättet. Din vd sa tidigare att ja, det är många som knackar på och vill liksom komma in i vår härliga noterade famn och sådär. Men hur ser det ut nu? Hur ser det ut på förvärvssidan? Alltså jag kan inte prata om allt sådär, men som sagt, det finns väldigt många bolag. Vi har köpt 6 bolag i år. Vi annonserade det något förra veckan eller 2 veckor sedan. Och nej, det fortsätter att vara ett stort intresse av att komma med i gruppen. Och vi har ju haft en fantastisk att se vad det vi ser med den här utvecklingen vi har haft från start till nu och hur vi växer. Men jag tänkte alltså, med den takt som ni har haft ändå, 30 bolag på 6 år, så alltså, finns det intressanta bolag kvar eller är det därför ni måste byta land för att nu var det klart här så att säga? Eller finns många kvar. Finns många kvar till och med. Elpriset då? Vad jag förstår så hedgar ni elpriset, att ni har liksom en slags försäkring där ni smetar ut elpriset. Stämmer det och hur har elpriset påverkat er? Nej, det känner jag inte igen riktigt att det är vår strategi. Nej. Elpriset är ju inte någon stor kostnadskomponent som direktkostnad i vår affär. Sen kan det ju indirekt påverka. Vi säljer lite gödsel och liknande. Och det kan ju påverkas av råvarupriserna. Men sen så får vi ju naturligtvis bränslepriserna påverka lite. Ungefär 2% av vår kostnadsbas är bränsle då. Bensin och diesel och liknande. Så där får vi en effekt. Okej, jag ber om ursäkt för det. Jag tyckte jag sa det er vd sa det förut, men jag måste ha minst fel. Ni hedgar inte elpriset alltså då. Men vad är då riskfaktorerna skulle du säga i er business, i ert bolag? Vad är det som får er att vara sömnlösa? Ja, men vårt jobb är ju först och främst att se till att de här entreprenörerna och vd:arna vi har för våra dotterbolag trivs. Att de fortsätter att jobba här och ser är positiva och har den energi som krävs och framåt. Så att det handlar om att välja ut och när det inte går bra, att välja nya. Så det är vårt största jobb. Så jag tror att en risk skulle kunna vara scouta, liksom. Att scouta, att hitta talanger, att se. För det är klart, över tid är vi ingen kvar här. Över lång tid. Så avslutningsvis då, om det nu är det centrala, hur sjutton gör ni för att hitta de här riktigt bra entreprenörsdrivna bolagen? För de ska gå vinst, då kan de inte vara billiga. Hur gör ni ändå? Nej, men det är jättesvårt. Men vi är alltid ute och letar. Och det handlar om nätverket. Du känner folk och hör, du lyssnar. Det handlar om att skapa rätt incitament för dem så att du kan attrahera dem. Och inte minst i samma sak där, att vinnare attraherar vinnare. Det vill säga, har du en framgång, då är det lättare att hitta folk. Bra folk. Då vill folk hänga med på vinnartåget. Så att säga. Så är det. Stort tack för din presentation, för dina bra svar på alla frågor. Vi ger en varm applåd tycker jag till Carl Fredrik Meijer. Tack så mycket. Tusen tack.